Hej. Det är jag som har gått sönder inombords. Utmattad och bärandes på sorgen och ett raseri över allt som hänt. Som gråter när jag kör bil till jobbet. Ibland fulgråter så att näsan rinner och maskaran klibbar. Jag snyter mig innan jag går in på kontoret och hoppas ingen ser. Andra dagar är sorgen mer stillsam och sammanbiten. Men det känns lika hopplöst, lika tröstlöst. Det finns stunder när jag är så rasande över alla stängda dörrar, den sjukes kvävande ångest och känslomässiga onårbarhet att jag bara vill rusa ut i parken och i rent ursinne ge mig på ett av de tanigare träden. Känna stammens motstånd och seghet. Men med en vildes kraft vinna kampen och bryta stammen i två bitar. Släppa fram hulken. Få ut det ur kroppen. Tappa det totalt. Bli galen jag med. Men det går ju inte. Jag måste orka för barnens skull. För min skull. Vi kan inte alla dras ner i mörkret för att han är sjuk. Och vad hade ett misshandlat träd gjort för nytta i mitt liv? Ingenting. Lägger livspussel. Jobb, skola, aktiviteter, läxor, middag. Men bakom kulisserna pågår ett annat, hemligare liv. Innan jobbmötet i morse åkte jag snabbt inom psyket för att lämna kläder och mobilladdare till min man som ligger på rum 18. I mina kupade händer bär jag på minnen av vår kärlek när jag gick där tillbaka. I flera dagar har jag känt att något är på gång och så var det. Kvällen och natten innan vädjade jag om en inläggning och fick till slut köra in honom till psykakuten. Sen hem igen, krama Trösta, hålla om barnen tills de somnat. Försöka vila några timmar trots klumpen i magen. Orolig att de skriver ut honom imorgon bitti igen. Tankar som för runt, skuld som tynger, skam som bränner. Vi får några dagars vila. När han är inlagd mår vi bättre. Vi får andrum. Vår lägenhet känns ljusare gladare. Vi får vila från honom. Vi tar tillbaka vårt liv. Jag pratar med döttrarna om skuldkänslorna över att tycka att det är skönt när han är inlagd. Att det är okej att känna så. En läkare inom psykiatrin som vi träffat under en lång tid föreslår en tangokurs för att liva upp äktenskapet och dessutom få motion på köpet. Ser inte han människan som sitter bredvid mig? Härjad, plågad, bedövad, som gett upp livet och dämpar ångesten med piller. Har han inte hört vad jag sagt möte efter möte? Känt min desperation, mött mina blanka ögon och darrande underläpp. Jo då, jag har tagit plats. Sagt som det varit obekväm, ställt krav. Men det hjälper inte. Han pratar äktenskap. Jag känner mig offrad. Min man vill såklart inte bli lämnad. Det verkar inte heller psykiatrin vilja. Det är sannerligen bekvämt och billigt att ha en vårdare i hemmet som är knuten till den sjuka genom äktenskapet. Jag vill inte rädda något, vill inte bli offrad. Jag drömmer om skilsmässa, jag längtar efter befrielse. Jag har för länge sen insett att jag måste lämna. Men hur skiljer man sig från en svårt sjuk man Min rygg kröks av allt ansvar som läggs på mig. Jag försöker lägga ansvaret där det hör hemma. Sätter gränser. Är varken möjliggörare eller medberoende. Men i allra högsta grad anhörig. Ber om hjälp av psykiatrin och av kommunen. Vi spelar Svarte Petter. Ett batteri av diagnoser. Bipolär sjukdom, depression, PTSD, psykofarmaka, smärta, mer mediciner. Smiter från jobbet och ringer samtal. Tar ledigt från jobbet för att vara med på alla dessa möten. För hans, min, för barnens skull. Jag och barnen får en samtalskontakt med möjlighet till tre besök. Kuratorn är fin och empatisk. Vi känner oss sedda, får tröst. För en stund lyfter hon bort skuld och skam från våra hjärtan. Att prata är livsviktigt, men vi kan inte prata oss ur hans samsjuklighet. Det förändrar inget för honom, eller för mig, eller barnen. Det krävs handling, behandling, vård, omsorg. Vid sista mötet har hon svårt att möta min blick. Mina barns blick. Hon ber om ursäkt för bristande resurser. Hon är upprörd över vår situation och att de behandlande insatserna för den sjuke är så få. Men hon kan ingenting göra. Vi stänger dörren efter oss när vi går därifrån.